Ja, det är vi från The Nottingham här på Hypixel-serveren. Vi testar det nya Arena Brawl och vi har kört några, fast det har gått Arena Games. Helt, ja, jag vet inte. Ska vi springa på bron? Det har gått helt sämst och så, nej. Eller, det är sjukt svårt. Kanske. Man slåss och så har alla, man har två fulla livrader. Och så varje liv är typ 100. Ja. Och så kan man skjuta fireballs om man skyddar med svärdet. Och så maten helt skum, man typ förlorar. Ja, maten typ lappar runt, jättekonstigt. Och så slåss man, och man slår en jätteskull, och man har så mycket liv. Och så typ, alla är så mycket bättre. Vad är det? Och vissa har jättekonstiga saker. Han gör något konstigt skydd. Han vilar sig. Ja, jag har tappat skit mycket liv. Nej, jag springer från dig. Det var för att jag började hylla. Och double damage! Oh, nice. Och i mitten ibland kommer det så att man får en halvlock. Och på de här kanterna här. Alltså, folk kan slå det typ. Ja, typ. Så han gjorde det på mitt och jag fick ingen healing typ. Kan man gå in? Och jag behöver en power up. Ja, ni får gå det på mig. Ja, jag kan inte springa. Jag slänger den. Okej. Okay. Nej, det är healing. Fick jag double power? Där. Jag har nästan ett liv och jag kan hitta mig. Hela har typ bara 1000. Det är som här kompet och pengar. Han får ju jättekonstigt att han har skjutit sig. Vad är det? Han är nästan död. Ja. Wow. Jag är inne i ett sånt här rum här! Han dog! Gjorde han? Ja. Det var jag mot han nu. Och jag får en double damage snart. Jag fick en double damage. Jag får en healing nu. Han kommer bara skjuta på dig. Han slår på dig. Får han en shield då? Healar du ingenting på? Jag säger till när det kommer en healing. Även om det kommer en på solen. Han tog något konstigt firework. Skjut mot han. Ganska mycket. Det är nästan lika då. Nej, okej, han har 1400. Yes, double damage. Skjut mot han. Du ligger inte lika. Du kommer nog.
det är typ skit. Nej, eller, nej. Lite. Han har bara 100, skjut honom, två gånger. Nej, va? Han gjorde något konstigt fire. Så dödade han dig, Har du fortfarande där? Oh, jag, nej, jag har skitmycket liv ju. Double global. Du kan döda. Skjut bara. Skjut och slå samtidigt. Nice! Yes! Nico, du vann! Okej, det här var bra. Det var för första win, va? Eller? Japp. Okej, ja, vi kanske en kör win. Någon Nico, mer match. Nico, du slår att jag en win. Eller så kör vi något annat, eller något. Ah, ja. Vi ses snart. Okej, vi är här nu. Ethan's game. Eli. Så vi hoppat på att vinna. Jag hoppas inte vi möter Frissi och Kitty. Men alltså, MVPs är... Det är bara kanske att de är bättre. Ja, men de får ju mer pengar. Det sitter en sign i mitten tills det startar. Kolla på det nästa gång. Men de får ju mer pengar så de kan ju uppgradera bättre. Nej, det är samma som vi mötte innan. Vad är det samma? Ja. Vi mötte de här precis förlorade. Ja, ah, jag har typ bara 1500 redan. Oj, de här har jag inte 1500. Hur mycket har din? Kan du slåss mot? Jag tror jag har 400 alltså. Den här har bara 1000 nu. 900. Nej, healing! Nej! Den fick healing. Och någon har satt ut en sån här här. Det är min! Ja, oj, jag kan kanske inte så. Ja, jag leder över den här nu igen, fast den till skolan. Jag leder över den här. Okej, okay, nice. Nu leder jag över... Oh, double damage finns. Jag tar den. Jag ska ta den. Det är den här. Dog han? Ja. Vem fick... Nej, du får... Alla kills! Det hatar jag! Double damage for off. Nej, ta han! Oh, jag kommer dö typ! Nu har min tjur redo. Oh, healing! Kom igen! Vem dör det här? Du, jag slog inte. Ja, oh, yes, jag dödade han. Du tar alla mina kills! Okej, Ja, men GG. Vi kanske kör någon mer match, jag vet inte. Ja, det beror på hur långt du... Är det här Anders healer? Ah, ja. Vi syns i så fall. Vi kör en kill. Ja, hej. Okej, spring upp. Kolla, ser du att din sign i mitten där, ser du? Ja. Fast den försvinner nu. Ja. Jag skjuter. Han är och snöbollar. Han snöbollar inte så bra. Oh. Alltså, ja. Min player. Yes, jag player når inte. Alltså, gud, alltså det börjar lagga hur mycket som helst. What? Nej, han satt in mig i ett sånt här litet rum. Alltså, det är typ nice. Mm. Healing power up, jag fick det. Mm. Är det en healing grej som sitter i mitten? Nej. Ja, bra för att slå sönder den. Jag brukar ofta slå den. Va? Det ser ut som typ han och du bytte plats. Men Nico, om du har lite liv, då kan ju tydligen jag heala dig. Så säg till då. Oh, vi har over. Oh, overkill. Han kan inte slå båda. Oh. Vill du ännu mer overkill? Oh, jag måste nå honom. Akta. Men jag kan sakta ner här. Där, jag tar en sån här. En. Alltså varje fireball skadar typ 120. Varför det finns det rum? Det går inte att nå han nu.
Det är min healing här uppe. Nej, jag trodde du var han. Ja, han slog mig. Nej. Han fick healing power. Det är det min, det är min. Ja. Men så snabbt hon har. Alltså vissa typ slår på sina egna såna. Ska man göra det eller? På sina egna såna. Och double damage, double damage. Nej, ja. Jag kommer inte upp. Nej, Nico, jag är inne i ett rum och han har ganska lite liv. Nej, han tar den. Nej, jag tar den. Och jag kan få en kill här. Låt mig ta. Nej, jag kommer ta honom jag kan. Men det är ju min kille. Oh, healing. Nej, aj! Jag fick healing. Jag fastnade i hans bur i väggen typ. Så att jag kunde inte springa. Jag fick typ setback lag. I väggen liksom. Är det din? Det är min på bron. Åh, jag vill bara få en kill. Jag har nästan inga kills. Jag hade typ 7. Ah, hans himla rum. Får inte jag. Alltså, Nico, kan du inte sluta med det där? Ja, men... Det är faktiskt jättetaskigt. Men jag tog bara lightning där. Ja, men han hade ju 120 liv. Jag får ju inga kills. Du tar faktiskt alla mina typ bokstavligen. Vad tog han vägen? Är han här typ i väggen då? Får jag han här då? Jag vill faktiskt ta han här. Får jag? Får vi försöka? Men sluta! Vi hade inte laddat upp. Men, det var rätt kul ändå. Nej. Ah, ja. Nej. Ja, ska vi köra en till? Nej. Jo. Nej. Ja, vi kanske kör en till. Annars är det hejdå igen. Hejdå. Ja, okej. Okay.